När vi startar Adobe Flash så ser det ut på det här sättet. Jag använder Flash Pro CS6 som version på min dator här. Och när vi startar igång Flash så ser det ju faktiskt ut som att vi har massvis med olika val som vi skulle kunna tänkas göra här. Faktum är att vi har egentligen inte så här många olika val, så saker och ting är inte riktigt så invecklade som det kanske ser ut att vara. Det vi vill göra är att skapa oss ett nytt ActionScript 3-dokument. Vi kan se att det här är ett ActionScript 3-dokument. Om vi tar och sparar den här filen så ser vi att den kommer att vilja spara det som ett FLA-dokument. .fla är namnet på den arbetsfil som vi använder när vi jobbar i Flash. Under tiden som vi håller på att arbeta med filen så heter den .fla. När vi sedan å andra sidan ska publicera den, då kan den heta någonting annat. Normalt är det ett SVF-filtillägg som de här filerna får när vi ska publicera ut dem till en vanlig webbläsare. Via det här gränssnittet så har vi runt omkring oss en massvis med olika paletter. Vi kan väl börja att titta på paletten här borta som heter Publish-paletten. Vi har här massvis med olika val som vi kan göra, och vi kan väl börja med att titta på Target och skriptversion här. Target berättar vem är det vi producerar den här filmen för. Vi arbetar ju som bekant med ett .fla-dokument, och när vi har arbetat färdigt så publicerar vi ut våran animation eller vad det nu må vara. Vi kan här se alla de olika valen som finns vi kan använda som utdataformat på det här. Först i den här listan står det Flash Player. Flash Player är den vi använder när vi ska publicera någonting som en vanlig dator eller en laptop ska kunna titta på. Den så kallade desktopen ska kunna titta på den. Då producerar vi nämligen materialet normalt sett för någon Flash-spelare. Ta för vana att använda den senaste versionen av Flash-spelaren när du skapar ditt alster. Skulle det vara så att du kanske befinner dig i en företagsmiljö där du inte har valet att kunna välja den senaste, så kan man backa någon version eller två i Flash Player. Det är inte hela världen. Om vi inte vill skapa applikationer som ska användas i en desktop och ses via en webbsida, så har vi möjligheten att göra så kallade Air-projekt. Air är liknande en Flash-spelare, fast några skillnader finns. Vi skulle kunna skapa oss till exempel ett Air-projekt för Android. Det gör att du kan titta på den här filmen eller det här programmet som du har skapat i en Android-enhet. Du kan även göra Air-projekt för iOS-enheter eller Air-projekt för desktoppar. Och om du gör för desktoppen så spelar det ingen roll om desktoppen är en Linux, en Mac eller en Windows-maskin. Det är en Air-applikation helt enkelt. Det är en plattformsoberoende teknik som används ungefär på samma sätt som att Flash Player är en plattformsoberoende teknik. Flash på mobiltelefoner fungerar således strålande, till och med på i-enheter som iPhones och iPads, dock inte genererade i form av en Flash Player, för Flash Player finns inte på iOS-enheter, och på senare tid finns det knappt ens på Android-enheter heller. Däremot så kan vi skapa oss Air-projekt som fungerar strålande på iOS-enheter, Android-enheter eller för desktopen under Linux, Mac eller Windows. Flash Lite som finns här längre ner i listan är ett äldre format som förr användes på mobila enheter, men Flash Lite är ingenting som används idag, så den där vill vi antagligen inte producera för. Det om vilken target vi väljer. Utöver targeten så kan vi även välja skriptversion. De tre som finns att välja på är ActionScript 1, 2 och 3.
Vad ActionScript är någonting som vi kommer att ta upp lite senare i den här kursen, men vi kan väl nämna nu i alla fall att ActionScript är det inbyggda programspråket i Flash. Det här inbyggda programspråket kommer du att vilja använda när du exempelvis ska göra interaktivitet i dina filmer. Om man ska kunna klicka på en knapp så behöver vi ha någon som lyssnar efter knappklickningen och hanterar en händelse därefter. Sådana saker gör vi i Flash, eller förlåt, gör vi i ActionScript. Det kan även nämnas det att du kan faktiskt använda ActionScript för att rita objekt, men det kommer vi inte att gå igenom något vidare i den här kursen. Lite längre ner så har vi lite properties. Det står FPS och det betyder frames per second. Frames per second är ett mått på hur många nya bildrutor i sekunden som kommer att genereras av det du ritar på din scen. När du skapar material så kommer du att vilja göra det här i form av en animation kanske. Och vad det gäller animationen så har vi en tidslinje här nere som är numrerad med frames. Eftersom vi nu använder oss av 24 frames per second så kan vi säga att när vi har kommit till bildruta nummer 24 här nere har en sekund förlupit. Vi kan ändra hur många frames per second vi vill ha. Låt oss säga att vi kan gå ner till kanske 12 frames per second. Då kommer en sekund att ha förflutit efter 12 frames. Eller så kan vi öka frameraten upp till 60 frames till exempel i sekunden, och då är det först efter 60 sekunder som en sekund. Då är det först efter 60 frames ska jag säga som en sekund har gått i realtid så att säga. Vilken framerate du väljer att använda dig av är av betydelse om du vill ha jämna mjuka rörelser i din animation. Har du ställt kanske in 3 fps så kommer du inte att kunna få jämna animationer eftersom bilden bara byts 3 gånger i sekunden. Vanlig spelfilm eller tv som vi tittar på brukar använda sig av cirka 24-25 fps. Så 24-25 fps ger dig ett ganska bra mått på hur vi kan få en väldigt mjuk rörelse. Vill du ha extremt mycket rörelser så kan man kanske gå upp till en 45-50 fps, men det är absolut inte nödvändigt. Det går att ändra alla såna här värden som står på ett par olika sätt. Vi kan trycka och hålla inne med mus och dra åt höger och vänster och få det här värdet att ändra sig. Det är ett sätt. Vi kan även klicka på det och med tangentbordet skriva in en siffra på hur vi vill ha, vilken siffra vi vill ha i den här. Storleken här nere där det står size är hur många pixlar stor som vår färdigproducerade film kommer att kunna ha. I det här fallet så har jag den inställd på 800x500, det vill säga ytan här ute, den som vi kallar för scenen, blir då 800x500 pixlar stor. Stage color, det är den färgen här nere. Jag kan då välja att ha en annan färg på scenen än standardfärgen om jag önskar det. Ofta är det som så att man faktiskt vill ändra färgen på scenen under tiden man jobbar med ett projekt, därför att om du håller på och målar i vita detaljer på en vit bakgrund så kan det vara svårt att se var du målar någonstans. Så jag brukar ofta sätta någon hemsk grön färg eller sådär på scenen när jag håller på och pillar i lite vita detaljer. Det blir lättare än på en vit bakgrund. De här inställningarna har jag satt som standard här. Om det är någonting du inte gillar med de här standardinställningarna så kan man alltid ticka på den här lilla skiftnyckeln där. Då får du fram den här rutan där du kan skriva in andra värden. Låt oss säga 300x900. Och sen så kan vi då ändra 3D-perspektiv. Det kommer vi inte gå in på. Du kan klicka i den där rutan. Det är en extremt bra ruta som kommer att se till att autospara ditt dokument. Låt oss säga att vi tar och sätter in en rosa bakgrund och 38 fps. Och så säger vi att vi gör det där till default-inställningar. Om vi nu tar och stänger den där och skapar oss ett nytt projekt.
nytt ActionScript 3-projekt så kommer vi använda 300x900 med en rosa bakgrund och 38 fps som standard. Så vi har möjlighet att ändra vad det är för någonting som vi vill ska vara standardinställning när vi skapar ett nytt projekt. Jag gillar 800-500, vit bakgrund, 24 fps och autosaven ifylld. Det klickar vi som default och där har vi våra defaultinställningar. Vi kan ta och stänga den här filen och gå ut och titta på några av andra val som vi har här. ActionScript 3 har vi till exempel, det var den vi har tryckt på hittills. Låt oss säga att vi tar en ActionScript 2 istället. Det här ser ju extremt likadant ut. Vi kan se att i princip den enda skillnaden här är att våran skripttaget är ActionScript 2 istället för 3 som det var förut. Vi kan under tiden vi håller på att jobba i ett flashdokument byta vilken target som vi vill ha vad det gäller skriptversion och så vidare. Vi sa ju förut att det finns 3 stycken versioner utav ActionScript 1, 2 och 3. Jag rekommenderar starkt att vi använder version 3. För den här kursen bland annat så måste ni använda version 3. Version 1 utav ActionScript, den finns bara kvar i ett museum inte långt ifrån dig. ActionScript version 2 används i viss mån fortfarande, men ActionScript 2 är en blek i jämförelse med ActionScript 3. I ActionScript 3 så har nämligen Adobe snajsat upp språket en hel del och vi har en notation i ActionScript 3 som knappt ens påminner om version 2s notation, det vill säga sättet att skriva sin ActionScript på. ActionScript i sin tredje version släpptes faktiskt ihop med Flash Player nummer 9 och den kom 2006. 2006 är eoner sedan i Flash-sammanhang eftersom folk tenderar att uppdatera sina Flash-spelare ganska så ofta faktiskt. Du kan utan att blinka använda i alla fall Flash Player 11.2 eller 11.3. Och du kan definitivt använda ActionScript i sin tredje version. För kursen så måste ni använda den tredje versionen. Tar och stänger det där och skapar oss ett vanligt ActionScript 3-dokument igen här. En knapp som vi inte har pratat om ännu är Publish Settings. Under den knappen så kan vi få reda på massvis med olika saker som har med hur utfilen ska bli när vi har skapat projektet och när vi vill generera vårt projekt. I den här så har vi ganska mycket inställningar att göra. Vi kan till exempel spruta ut Flash och vi kan spruta ut en JPEG-film också. Vilken JPEG-bild som kommer att genereras? Jo, det är den JPEG-bilden som är den framen där vi står i när vi genererar ut projektet. Så har vi 300 frames i våran bild och frame nummer 3 till exempel innehåller någon välkomstbild av något slag. Om vi står på den här framen nummer 3 när vi genererar våran fil så kommer det även att skapas en JPEG-bild innehållande den där framen. Om vi tittar på de valen som vi har under Flash här så här har vi de definitivt mest intressanta. Det som finns här att välja på, det finns lite mer under Advanced-tabben, men det som finns här att välja på är en sak som jag definitivt vill ändra från början. Ljudet nämligen i Flash är av en outgrundlig anledning inställd på en extremt låg kvalitet. 16 kilobit är den satt på och ska du ha någon som helst upplevelse i ljudet så behöver du komma upp i en 64 kilobit i alla fall. Om du gör ett spel där det kanske är viktigt med bra ljud då ska jag nog kanske upp i en 128 eller kanske till och med 160. Under 64 vill du antagligen inte gå. Av någon anledning som sagt så är standardalternativet 16 kilobit och då låter det som om jag sjunger i en tunna och det är inte vackert.
Om det är stereo eller mono spelar inte så himla stor roll. Konvertera gärna stereoljud till mono. Det sparar en hel del filstorlek och det är precis därför vi vill sätta en lägre bithastighet också. Det har ju med filstorleken att göra. Vi vill ju inte ha flashfilmer som är tröga att ladda. Kan vi få dem lite lättare så är det bara att hoppa på det tåget. Kvaliteten på den, här kan vi välja mellan best, medium och fast. Och fast brukar funka för alla tillfällen jag har varit med om i alla fall. Så, det vi vill ändra är ljudkvaliteten här och dra upp den till kanske en 64 i alla fall. Och så okejar vi det där. Under advanced finns det lite saker som vi kan ändra på också. Någonting ni kommer att stöta på ett säkerhetsproblem med är troligen den här. Local playback security. När ni tittar på en flashfilm så kan det mycket väl hända att ni inte får lov att titta på flashfilmen. Ni ska skapa en länk till en webbsida kanske och det händer inget när ni trycker på den här länken. Anledningen är troligen att säkerhetsinställningarna inte tillåter det. För att komma runt det där lilla problemet skulle du alltid kunna ta och högerklicka på filen, välja inställningar och ge den tillåtelse att komma åt resurser som finns någon annanstans än just den här flashfilen du håller på med. Vi kan ta och stänga ner det här dokumentet och titta på lite andra val som vi har. Jag sa ju att vi hade Air som val också. Air gör att du skapar dig en desktop-applikation, precis som vilken annan applikation som helst som du laddar hem från internet och installerar och kör. Enda skillnaden är att det här blir då en plattformsoberoende applikation. Det vill säga om du kör Linux, Mac eller Windows så är det samma sak. Det är en applikation som du laddar ner och den kan då köras över flera plattformar. Den laddas då hem och körs i en liten så kallad sandboxad låda där du har ditt flash som ett gränssnitt ut mot datorns delar och så vidare. Vi kommer i den här kursen inte att titta så hemskt mycket på hur vi gör Air-applikationer. Vi kan väl stänga den där och titta på hur du gör Air-filer för Android. De här Air-filerna kommer att genereras och det du gör är att du skapar ett Flash-projekt. Gör det du ska göra och publicerar den här. När du publicerar en sån här så kan du dessutom välja att publicera den som en Android-projekt och du får då möjligheten att kunna publicera upp den direkt till App Storen för i Androids fall heter den ju Google Play och om du skapar dig en iOS-app så har du då möjligheten att kunna exportera ut den direkt till App Storen som Apple använder sig av. Lite knepigare dock är det att exportera sina projekt till just Apples plattform eftersom man måste vara en registrerad utvecklare hos developer.apple.com. Där kan du då registrera dig som utvecklare och det gör så att du får ett certifikat och det certifikatet bakar du in i din flashfil. Det kommer vi inte att prata om i den här kursen, kära vänner. Vilket av de här vi än väljer så kommer vi att göra en ny FLA-fil helt enkelt. Det finns några val till här nere. Vi kan skapa oss en ny ActionScript-fil och om vi vill spara den där så ser vi att filändelsen på den där blir en .as-fil. AS står för ActionScript. När vi blir väldigt varma i kläderna så kan vi, om vi vill, lägga all ActionScript som vi har i vårt projekt separat i en egen fil. Den filen kan vi skapa här direkt. Det är inget märkligt alls, det är en helt vanlig textfil som vi kan lägga till kod i och så vidare. Och sen länkas den in i projektet. Vidare så har vi möjligheten att göra en Flash JavaScript-fil. Och för att kort
förklara vad en flash JavaScript-file är så kan vi säga som så här att om du skriver JavaScript så gör vi ju det och använder oss av DOM:en som finns i HTML, va? Vi kan skriva med hjälp av vanlig JavaScript kan vi skriva kommandon som vi ger till den dokumentmodellen som webbläsaren använder. Med en flash JavaScript så bygger vi ut JavaScripts funktionalitet och ger den tillträde till hela den här DOM:en som flash innehåller. Jag förstår om jag pratar lite turkiska just nu eftersom vi inte har kommit fram till vad ActionScript är. Turkiska vet jag inte om det var förresten heller, men något oförståeligt var det i alla fall. Jag kan personligen inte turkiska, så för mig är det ganska oförståeligt i alla fall. Vidare så kan vi då skapa oss ActionScript 3-klasser eller ActionScript 3-interface. Även det här är vanliga textfiler. Vi kommer att märka lite senare när vi håller på med ActionScript att ActionScript är ett fullfjädrat objektorienterat språk som vi kan skapa de mesta av våra applikationer i. Det var ungefär det här jag ville visa och vi kan bara se här att på högersidan av den här listan så kan vi trycka på någonting och komma till videofilmer, guider, hjälp och så vidare för att göra olika saker som står här i listan. Och till vänster så kan vi då skapa oss utifrån templates kan vi då skapa olika saker. Låt oss säga att vi vill skapa en Air for Android-applikation. Då har vi då lite olika typer av val här, färdiggjorda saker som vi kan använda oss av. Här har vi en Android-grej som använder accelerometern till exempel, så får vi då ett färdigt skript för det där. Vi kan titta på vad som händer. Nu har vi skapat oss det här projektet, så vi tar och trycker kommando Enter på Macen eller Ctrl Enter på PC:n. Som händer då är att vi exporterar vårt projekt. Jag trycker kommando Enter och vi exporterar en flashfilm. Det som händer när man trycker på kommando Enter är att Flash ser till att kompilera ihop alla grejer du har gjort i ditt FLA-dokument och utgenererar den en utdatafil. I det här fallet ett R-dokument som funkar på en Android. Vi kan se att vi har en apparat här och där finns en boll. Den här bollen rör sig inte. Jag vet att om vi exporterar ut det här och kör på en Android-telefon så används accelerometern för att den uppdaterar vi sen. Så används accelerometern för att kunna flytta på den här bollen så vi kan rulla runt bollen på ytan. Men eftersom min dator icke är en telefon så kan vi inte göra det för tillfället. Vi kan ta och stänga den där och skapa oss ett nytt ActionScript 3-dokument. Ska jag bara visa någonting. Vi tar och ritar oss en liten fyrkant sådär. Och för att se om det här ser bra ut, vi kan väl sätta lite rörelse på den också förresten. Kan vi ta och få den att böja på sig lite åt andra hållet. För att få den där att köra så trycker vi då kommando Enter. Vi har även en del saker under Control som vi kan trycka på här. Under Control så kan vi trycka på Test Scene. Vilket gör samma sak. Den genererar ut en sån här SVF-fil åt oss så att vi kan se rörelsen eller se vad vår film gör för någonting. En sak som kan nämnas här är att vi kan ta och zooma ut lite grann. Det vita fältet här, vi tar bort det som jag gjorde där. Det vita fältet här, det är det vi kallar för scenen. Det är där grejer händer. Om jag tar och ritar en ta en grön rektangel som vi lägger till hälften utanför den här boxen. Om vi tittar så har vi nu våran låda, men våran grej ligger till hälften utanför. Vi kan väl ta och rita en låda till som vi lägger där och så gör vi en rosa låda. Vi kan ta och göra en rosa låda
Här har vi en rosa låda. Så där, vi tar och exporterar ut det där. Som vi ser nu här så försvinner stora delar av den rosa lådan. Den gröna lådan ser vi till hälften. Den orangea lådan syns inte allt. När vi gör saker och ting så är det bara saker som existerar innanför scenen som blir synliga. Allt utanför scenen kan vi se som våran pasteboard. Där landar grejer som kanske kan vara bra att ha senare. Låt oss säga att vi har, senare i filmen vill ha den här lådan infarande på något sätt. Då skulle jag kunna ta och senare i filmen tar och lägger in en frame där, och senare i filmen så tar jag och flyttar in den där lådan. Då kommer det bara att finnas en sån grej, och sen senare i filmen så dyker den där upp. Jag kan väl ta och titta på hur det där ser ut. Nu ser man att den då pluppar till lite snabbt där uppe i hörnet. För att få den att ligga kvar så skulle vi kunna ta och lägga in lite frames här borta också, så syns den lite längre i bilden. Som ni märker så är standardinställningen att filmen loopar, men det där kan vi också ställa in allt som vi vill så att säga. Det där var en liten övergång i alla fall över de olika val som vi har när vi skapar oss en ny ActionScript-fil. Så här har vi dem. Olika templates, olika hjälpresurser, men den vi använder 103 gånger av 100 är en ny ActionScript 3-fil.